Jag har en lösning som är bestående av väteklorid som har ett pH på 3. Jag tar en kubikcentimeter av lösningen och späder så att jag får volymen 100 kubikcentimeter. Vad blir pH-värdet i den spädda lösningen? Här behöver jag inte räkna någonting alls, utan här så handlar det om att jag ska få ha förståelse om hur pH-värde fungerar. Så om jag skriver så här, om jag har ett pH-värde på till exempel 3 och så sen blir pH-värdet lika med 2, så har koncentrationen av H3O plus blivit 10 gånger större. Så om jag ökar, eller om pH-värdet ändras från pH-värde 3 till pH-värde 2, det sjunker alltså ett steg, så har koncentrationen H3O plus blivit 10 gånger större. Så går jag från pH lika med 3 till pH lika med 1, så blir koncentrationen H3 100 gånger större. Så för varje pH-steg som jag minskar så blir koncentrationen vätejoner och sodiumjoner 10 gånger så stort. Och ändrar jag 2 steg så blir den 100 gånger större. Och på samma sätt är det om pH går från 3 till pH lika med 4, då blir koncentrationen av H3O plus en tiondel av ursprunget. Och går jag från pH lika med 3 till pH lika med 5, så blir koncentrationen H3O plus en tiondel gånger en tiondel, det är detsamma som en hundradel av ursprunget. Sådär. Så för varje pH-steg så ökar antingen koncentrationen 10 gånger eller så blir koncentrationen en tiondel av det jag hade då, beroende på om pH-värdet minskar eller om pH-värdet ökar. Och kom ihåg nu att när pH-värdet minskar så ökar koncentrationen oxoniumjoner. Och när pH-värdet ökar så minskar koncentrationen av oxoniumjoner. Okej. Det här var en lång utläggning för att lösa den här uppgiften. Men här då, vad är det för någonting som händer? Jo, jag har pH-värde 3 och så sen så späder jag lösningen från 1 kubikcentimeter till 100 kubikcentimeter. Så om jag tittar på volymen som jag späder till delat med volymen som jag hade, eller det blir väl egentligen volym 2 genom volym 1 här. Så har vi 100 genom 1. Så jag späder volymen 100 gånger. Det betyder då att koncentrationen H3O plus blir en hundradel av ursprunget. Sådär. För om jag har en lösning som har det här pH-värdet så har ju en kubikcentimeter av den här lösningen en viss koncentration. Det vill säga jag har en viss substansmängd i den här kubikcentimetern. Och när jag späder den 100 gånger så blir fortfarande substansmängden lika stor. Men koncentrationen blir ju bara då en hundradel av det jag hade från början. Så eftersom att oxoniumjonkoncentrationen blir en hundradel av ursprunget. Därför öka pH-värdet från pH lika med 3,0 till pH lika med 5,0. Så svar pH
pH i den nya lösningen blir 5,0.